dit. Vad roligt, det är första gången du är här, Helena. Ja, tänkte att jag är från Göteborg. Det är första gången, tror jag. Så, ja. Och jag kommer till Mix Megapol Göteborg. Ja, det är för dåligt. Ja, det är inte roligt. Så att, vi har precis bakom kulisserna. Det är aldrig för sent. Nej. Vi har rätt ut det här med ditt namn då. På din officiella hemsida står det Helena Paparizzo. På Wikipedia står det Elena eller Elena. Eller? Ja, Elena, Helena är ju på svenska. Ja. Och tar man det på spanska och grekiska, då är det Elena. Elena. Men vad ska vi säga? Elena. Och du bor i du är bosatt i Grekland. Jag är bosatt i Grekland numera. Eller de sista 10 åren i alla fall. I Aten. I Aten, södra Aten. Men hur är det, berätta lite, hur är det nu och hur har det förändrats sen hela den här ekonomiska krisen? Oj, det har ju varit väldigt, väldigt, väldigt svårt för det grekiska folket, det måste jag säga. Fast det är lite mer ordning och reda just nu. Och jag försöker alltid att tänka positivt, för att det som är bra med, egentligen med en kris, det är att man kan skilja ur allt det som är dåligt och bara behålla det som är bra och jobba på det som är jättebra. Så jag tänker väldigt positivt om Grekland och jag tror det kommer underlätta mer och mer. Just nu så känner jag faktiskt att det är lite mer positiv energi, för man ser lite vägarbeten. Så att det är väldigt positivt. Man ser lite ny investering eventuellt inom underhållning, vilket är nya grekiska tv-program. Det har inte varit på ett tag då, den typen. Ja, det tog ett tag. Det var väldigt mycket repriser. Det var väldigt mycket inköpta serier, för det var mycket billigare att köpa in serier än att tillverka sina egna. Men det har väl genomsyrat hela samhället, den här ekonomiska situationen. En tankeställare till alla, tror jag. Men kan man känna att grekerna håller på att bli tajtare som folk när de kliver ur den här krisen? Alltså, grejen är så här. Vi har fått väldigt många starka reaktioner just nu. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt tråkigt. Liksom, det känns lite som att de grekiska fascisterna har fått liksom fronten just nu. Och jag tycker det är lite tråkigt. Och jag tycker inte att vi borde haft nazistiska eller rasistiska åsikter som ett folk, när egentligen grekerna har liksom utvandrat nästan i århundraden. Och liksom jobbat överallt och så vidare. Jag tycker inte det är okej, faktiskt. Jag tycker inte det. Men det är ju vanligt just när det är krissituationer att det blir de typerna av reaktioner. Jag tycker faktiskt att man ska vara enig. Och att man ska faktiskt kämpa för ett bättre liv. Det är det man ska göra. Ja, visst. Hur kommer det sig att du har flyttat till Grekland? Har det någonting med temperaturen att göra? Nej, numera har du ju med det att göra. För jag ska faktiskt inte dölja till att jag badade faktiskt i havet i lördags. Nej, men alltså, det är ju jättemysigt med att det är riktig vinter också. För det har jag saknat i många år, att det inte snöar på det sättet. Och att det är liksom att mörkret blir ljus med all snö. Men varför flyttar du dit? Du är ju uppväxt. Jag är född och uppvuxen i Göteborg. Jag bodde ungefär i 2 år i Stockholm. Vad som hände var egentligen att jag skrev på ett skivkontrakt med Sony Music i Grekland. Och det blev ju att jag var tvungen att jobba mer i Grekland och liksom hålla det allt som stod i kontraktet och så vidare. Och nu har jag gjort ett nytt kontrakt med Universal Holland. Som har gett mig lite friare händer, för då jobbar jag både med Universal EMI i Grekland och Lionheart här i Sverige. Och då har vi koncentrerat oss jättemycket på att det ska vara väldigt, väldigt mycket skandinaviskt i skrivandet i alla fall. Så jag har många låtar från Jimmy Jansson, som många känner. Bobby Ljunggren. Betyder det att du flyttar till Holland då? Nej. Det behöver man inte göra för att man tar ett skivkontrakt. Och det är så himla lätt nu att kunna jobba överallt med musiken. Ja, det är smidigt att spela in lite överallt också då. Fast jag kommer vara väldigt ofta i Sverige nu. Ja, det är ju trevligt. Vi har en platta som är färdig. Ja, men nu ska vi spela Save Me här, Elena. Och berätta bara något kort om den. Jo, då är det faktiskt Jimmy Jansson och Bobby Ljunggren som har skrivit. Och Fredrik Sonnefors har varit med och producerat. Det var jätteroligt att spela in den här låten faktiskt. Den är tvåspråkig, så den är inspelad både på grekiska och på engelska. Just, och vi har den engelska varianten nu, har vi. Ni kommer alltid att spela, tror jag, den engelska. Det tror jag. Save Me i alla fall, nytt ifrån Elena Paparizzo och Småringet.
Ja, Lina. Ja, för en tid sedan så var vi lite oense här i studion om hur man uttalar marängsviss eller marängsviss då. Och vi genomförde självklart lite tester kring det här och folk ringde in till programmet. Men jag frågade dig efteråt, vad säger du? Och då sa ju du, självklart marängsviss. Men jag säger marängsviss. Nej, det har jag aldrig hört någon annan som säger. Jo. Kent, du säger också det. Nej, sviss. Sviss, ja. Vad säger du, Peter? Sviss. Swish. Swish, nej, ja. Nej, jo, för jag ställde även frågan. Jo, men Ingmar, jag ställde frågan på Twitter. Mm-hmm. Och de flesta av dem som svarade sa swish. Jag säger inte att det är rätt, Ingmar. Men frågan... Så lugnare nu. Ja, nu är hon i försvarsläge. Nej, men frågan är ju inte vad som är rätt och fel, utan vad man säger. Säger man swish eller swish till maräng swish? Ja, okej, men då blir det en maräng 031-15-15-15, så undersöker vi detta. Just det, hur säger du? Det är morgonenget, hallå, ja. God morgon. Hej. Hej. Hur säger du marängsvish? Swish, ja. Swish. Ja. Marängsvish. Swish, ja. Swish på dig med. Marängsvish. Swish, ja. Marängsvish heter det. Swish, ja. Jajamän. Thank you. Swish på dig med. Tack så jättemycket. Toppen. Hej, hej. Det stavas med två S på slutet. Hur får man det till? Nej, men Ingmar, vi sa just det. Det är inte vad som är rätt och fel eller hur man säger det var frågan. Jag ska prata med pappa. Ja, men vi tar in en till här nu, Ingmar. Den sista. Ja. Mm. Det är morgongänget, hallå. Hallå, ja. Hej. Vi säger garanterat marängsvish. Swish, ja. Självklart. Ja. Toppen. Ha nu en riktigt bra dag. Ja, samma, samma. Tack, hej, hej. Hej. Ja, Ingmar, det var ju lite oväntat. I och med att du säger att alla säger swish. Men du eldade upp massorna här, Linda, i förväg. Inte. På något sätt. Om man säger swish, man får jättegärna ringa in i efterhand och prata med Ingmar. Det är inte första gången det händer att när du inte får din vilja igenom, Ingmar, då har vi andra eldat upp massorna. Vad är det? Vilka är massorna? Undrar man också. Många säger swish. Men det stavas med SS på slutet, ja, alltså. Det. Gör det. Men då har ju du och din vapendragare börjar ju liksom att orera lite grann här. Och det, vadå, jag och min vapendragare? Ja, men Peter här, liksom typ, kan man pisha? Och... Nej, men alltså, glöm inte paschet när du ska flyga till New York här, Linda, i veckan. Jag ska ta med paschet. Och så om det blir varmt så köp gärna en glass. Ja, men vi säger inte. Men vi hade en diskussion tidigare här, Robert. Mm-hmm. Marängsviss eller marängsvish, vad säger du? Marängsvish. Va? Var det något fel? Ingmar säger det. Okej. Ingmar har hotat att ringa sin pappa som sitter i Svenska Akademin, stol nummer 3, Sturalén, om vi inte rättar in oss i ledet. Om vi inte skärper till oss. Mix Megapols morgongäng med Elena Paparizou och Save Me. Yeah. Ja, det är ju ordentligt svängig, är den. Tycker du om den? Ja, ska vi gå ut och dansa nu? Ja, gärna det. Nej, jag är ingen jättedansare. Ah, Elena har sån energi. Ja, det har hon. Och positiv energi. Mm. Vi har pratat om antik lite under låtens gång här också i programmet. Och jag har ju hela tiden sagt att... Ja, det är tidigare där. Mm. Ja. Och jag har hela tiden sagt att du och din brorsa hade antik. Mm. Och då får du gå in och rätta lite grann. Nej, alltså, Nico sa att... Han är inte min bror. Han har varit en väldigt god vän, familjevänner, för då var det väldigt mycket färre greker som bodde, så att vi gick ju i princip i skolan ihop. Och Nikos var ju lite äldre än mig, så att jag umgicks ju mer med hans småbröder. Men det blev på det sättet att vi började våran karriär ihop, och det var så himla oskyldigt i början. Mm. Och det gick himla snabbt, måste jag säga. Ja. Och det var Opa Opa och det här då. Opa Opa, Dinata, Die For You, Follow Me. Och, ja, det var jätteroligt. Så vi höll på ungefär i nästan 4 år ihop. Mm. Coolt. Mm. Du, alltså sen går ju att ställa upp för Grekland i Eurovision. 2 gånger också. Ja, men alltså när du går och vinner det. Alltså, berätta, vad betyder det för Grekland? Oj. Det betydde ju jättemycket. Mm. Men folk blev ju jätteglada. De kände sig väldigt speciella. Mm. Måste jag säga. Och det tror jag att Sverige gjorde också. När typ ja, nu man sist var när... ju lika glad som sen står ju. Nej, men jag menar då när Euphoria vann med... Ja, jag menar vår fantastiska... Loreen, förlåt. Ja. När Loreen vann, alltså, man blir ju verkligen stolt liksom. Ja. Jo, men även när du vann för Grekland var man ju det. Ja. Jo, för det kommer jag ihåg att det stod någonstans våra svenska Helena vann.
man. Ja, just det, ja, den, den titeln tyckte jag faktiskt om, måste jag säga. Elena, för jag, i Grekland, är du en av de största stjärnorna i Grekland? Jag skulle säga att jag har haft en väldigt fin karriär i Grekland. Jag är väldigt, väldigt omtyckt. Och jag tycker om publiken där också och alla åskådare och fans. Jo, och men du får ju svara på men frågan. Nej, men jag kan inte kan säga så. Kan du gå ut på stan utan att folk liksom tittar till på dig? Och... Vet du vad som är jätteroligt? Det är att, nej, för ofta så går jag runt osminkad. Så brukar inte folk känna igen mig, utan de känner alltid igen mig när jag börjar prata. De bara, Paparizou är här. Att de känner igen typ när jag är inne på supermarket och liksom ska handla mat. Så jag bara, men vad konstigt. Det är liksom att en sångerska kan vara ute och handla. Men hur är de när de är, känner igen dig? Är de coola eller är de på? De är väldigt positiva. De är väldigt glada. De tar för sig. Och speciellt mammor som har barn. Som alltid vill ta kort. Autografer och kort, kort ska det vara. Ja, det är ju trevligt. Men känns det inte lite småcoolt att vara hemma i två länder? Jo då. Ja, det är på det sättet jag känner mig jätterik. Jag har två kulturer, jag har två hemländer. Och jag känner mig superrik av det. Såklart, men pratar du fler språk än engelska, svenska och grekiska? Nej, det räcker inte. Jo, det räcker. Vill du prata grekiska? Jag kan fortfarande inte stava det. Jag kan fortfarande inte säga massa med ord. Jag ska säga ett jättesvårt ord, vänta. Och apokodikopitis. Är det ett ord? Skolikomirmigotripa. Det finns massa med jättesvåra. Men vad betyder det här nu då? Sa du någonting vi kan bli fällda för nu? Nej. Skolikomirmigotripa, det är vad det är, myslarvshål och apokothikopitis, det är dekoden som man har hemma liksom, du vet, och ska liksom sappa. Fjärrkontrollen? Nej, nej, nej. Det är dekoden. Alltså, okej. Peg 4, typ. Boxen där. De har fått jobba hårt för att minnas. Du, det har tagit mig 5 år att lära mig att säga det ordet. Och de orden säger du ofta. Ja, faktiskt. Apokotikopitis brukar jag säga. Anikoton apokotikopiti. Det känns som att man vrickar tungan ibland. Ja, nu är vi inte alls med här. Men, nej, det går fort. Boxar. Okej, men vad händer nu här hemma i Sverige då? Eller ska du flyga tillbaka till Grekland nu direkt? Ja, jag kommer att flyga tillbaka på måndag. Därför att på söndag ska jag vara med Bingolotto. Ja, så är det ju. Yes. Precis. Det blir ju bra det. Ja, det är faktiskt en standard skulle jag nästan säga, att man faktiskt är alltid med Bingolotto. Det är alltid lika roligt att vara med Bingolotto. Så är det liksom på hemmaplan också. Så att det är roligt att vara med. Och vad kör du då? För kör du den här då låten? Kör jag Save Me. Kul. Så har vi en platta som är färdig. Med titeln kan jag faktiskt ta. Och det kommer vara One Life. One Life. Ja. Men den är inte släppt. Nej, den är inte släppt, men den är färdig. När släpps den? Ja, antingen till höst eller till vår. Ja. Så att vi får se lite nu. Vi har många planer. Men vad ligger ni och trycker på den bara då? Vad sa du? Ni sitter och trycker på den bara. Den är färdig, men ni vill liksom vänta. Jo, alltså, vi funderar på många saker för att vi ska göra. Men huvudsaken är det att både jag och alla som har medverkat på plattan, att vi är väldigt, väldigt nöjda med resultatet. Och så får vi hoppas på att folk kommer tycka om det. Men tänk om du kunde komma hit och framföra någon av låtarna. Ja, ja. Live. Här, absolut. Ja, det är ju världens mest självklara sak när man pratar med dig. Bokar in detta, Sandra. Tack så mycket och lycka till. Tack så hemskt. Vad roligt. Nu ska vi få trafik också, Fia, på det. Jag har rapporterat om den här seriekrocken i Kallebäcksbacken in mot Göteborg. Nu är det även två andra bilar som har krockat lite längre upp i backen. Alltså en kökrock antar jag. Så att det är fortfarande stora problem. Jag tror att de håller på att bärga, eller om de inte är klara med att bärga bort med bilarna. Men det är alltså köer ända bort mot Mölnlycke avfarten. Så räkna med långa resor in mot Göteborg på 40 alltså den här morgonen. Och, men förutom detta så ser det faktiskt väldigt bra ut i trafiken. Och därför tänkte jag att det är dags att utse veckans trafikrapportör. Ja. Och idag så går det faktiskt en av de här stackarna som sitter fast i den här kön in mot 40. Det tar ju väldigt lång tid. Du har ringt in och tipsat mig. Du heter Torbjörn Säter, det är från Mölnlycke. Och du får 400 kronor på Mektagonen Barbecue Steakhouse. Ja, bra. Gott. Kan man gå äta lite middag istället nu när man blir sent till jobbet och så får man ett tröstpris. Och så tipsar man på 150-200. Mix Megapols morgongäng presenteras av Söks. Ja, nu ska vi bara avsluta själva streamingsändningen här också. Ett ögonblick här, Elina. Är du med, Kent? Ja, det är bra.
För att nu kommer en helg, nästa vecka är det höstlov, vecka nummer 44. Men vi kör på som vanligt då, med lite höstlovsspecial kallar vi det. Varför inte? Med lite extra luringar och grejer blir det där. Och något annat, är det något annat planerat till? Pappa barnplanet nästa vecka. Ska vi första vinnarna hör vi talas om på onsdag. Jajamän. Nu får du ha en trevlig helg, så ses vi nästa vecka. Hej då.